spelar vi in för andra gången i TMI Tag. Jag vill ligga ner så här. Åh, det gör jag med det. Och jag kommer upp med mina fostringar. Jag sticker alltid ner med. Vad har du på dig? Ett par jeans, och strumpor och en tröja. Tight, strumpor, linne, tröja. Har du varit kär? Ja. Smurfaxad, du skyller mig Lex. Ella. Har du någonsin haft ett dåligt breakup eller ett hemskt avslut på ett förhållande? Ja. Kanske, jag vet inte. Hur lång är du? 1,68. 1,37. Hur mycket väger du? Den svarar inte jag på. 29,8. Några tatueringar? Nej. Några piercingar. Om örat räknas så har jag gjort det två. Jag har då fyra. Jag har. Om örat räknas. OPT? Vet jag inte. Favoritserie? The Vampire Diaries. Kalanka. Violetta eller kanske? Den serie? Ja, men Violetta tittar jag på Viaplay. Favoritband? One Direction. One Direction. Något du saknar. En hund som heter Frasse. Mina två kaniner. Men Frasse är inte död. Mina två kaniner är döda. Favoritlåt. Jag vet inte vad den heter, men jag har den. Ja, jo. Hur gammal är du? Fyller 13. Fyller 9. Stjärntecken, 7. Jag vet inte. Vad söker du hos en partner? Snäll, omtänksam och... Och respektera mig, men omtänksam är ju att bry sig om. Jag tror väl också de tre. Favoritordspråk? Svenska eller... Oh my god! In. Favoritskådespelare? Ian Somerhalder. Jag har ingen. Favoritfärg? Blå. Blå. Högare dagmusik? Mellan. Mm. Mellan. Hur lång tid tar det för dig att duscha? Skit länge. mellan 5-10 minuter. Oj. Ja, då duschar jag inte lika långt, men jag duschar länge. Hur lång tid tar det för dig att göra i ordning där på morgonen? Inte alls lång tid. 15 minuter. Har ni någon som varit med ett fysisk bråk? Alltså att man slåss? Ja. Mot min storebror. Mot min lillebror. Turn on och turn off svarar vi inte på. Anledning till att jag gick med YouTube. Jag blev inspirerad. Hon har inte börjat med YouTube, men det har jag. För jag är för liten, tycker jag. Rädslor. Men så du... Aj! Jag är mörkrädd. Ormrädd. Ja, det är jag med. Det är jag med. Och spindlar. Mm. Sista gången... Det sista som fick dig att gråta. När jag var ledsen. Vad heter den? En The Vampire Diaries inte skulle vara med mer. Va? Jo, en som spelar en kille. Jag vet inte. Sista gången du sa att du älskar någon. Vet inte. Idag. Till min mamma. Mm. Betydelsen bakom ditt YouTube-namn. Först heter jag Linnea Evaldsson. Sen bytte jag till tjej. Och sen vet jag inte om jag ska... För man söker på Linnea Evaldsson. Men jag vet inte om... Om jag ska byta tillbaka till Linnea Evaldsson. Senaste boken du läst. Jaha, Sune. Och Hemliga klubben. Och Lasse-Maja. Sune... spökpappan i
i simskolan. Då läste jag för en liten tjej som är jättegullig. Mm. Och Lasse-Maja och Bert och skrynkliga tant. Den boken du läser just nu. Bert och skrynkliga tanten. Jag läser Sune den köra, tror jag den heter det. Senaste serien som du såg. Violetta. iCarly. Såg jag innan jag åkte hit. Senaste personen du pratade med. Henne. Nej. Och Elias Noel. Elias Noel, farmor och farfar. Mm. Fast det är min, hennes farmor och farfar, det är min mormor och morfar. Mm. Så att ni bara vet. Den relationen med dig och den personen som du fick senast sms av. Hon heter, ska jag säga? Jag vet inte. Det är en kompis till mig. Det är en kompis till mig på Kvickr. Jag vet inte på vanligt meddelanden till mig. Sms. Favoritmat. Taco! Kebab-tarik. Ja, det är med. Plats du vill besöka. London. Åh, det står på min tröja. London. Jag vill åka till många ställen, så jag orkar inte säga. Jo, jag vill åka en jorden runt resa. Sista platsen du besökte. Där vi är nu. Grekland. Där vi är nu. Men alltså, de menar väl så här land. Eller så här utland. Eller vad man nu ska säga. Då var det Finland. Då var det Grekland. Tror jag. Har du någon crush? Ja, Ian Somerhalder. Nej. Har du ingen? Nej. Senaste gången du kysste någon? Jag vet inte. Inte jag heller. Senaste gången du blev förolämpad. Vet inte. Nu. Favoritsmak av sött. Godis. Lakris. Sött. Vilka instrument spelar du? Jag spelar inget. Jag vill börja i piano och gitarr. Jag spelar piano. Oh, vad kul. Favoritsmycke? Vet inte. Senaste sporten du spelar? Innebandy, jag spelade igår. Jag har ju spelat innebandy, men i måndag så simmade jag på den sporten. Senaste låt du sjöng? Jag sjöng i Nej. Jag sjöng igår. Igår när jag var på mitt rum satt jag på Spotify och stod jag och dansade framför spegeln och sjungde. Favoritdragningsrepli? Jag har ingen. Inte jag heller. Har du någonsin använt det? Nej. Nej. Senaste gången du umgicks med någon? I måndags. Jag vet inte. Och idag. Och igår. Och nu. Vem vill du ska svara på de här frågorna? Jag vet inte. Jo, Matilda Eni, Fanny Hälsås och Lia. Förlåt, men jag vet inte vem utav någon av dem är. Ja, skit också. Men tack för att ni kollade på den här videon och gilla tummen upp och skriv i kommentarerna ja om ni vill att den här lilla Majan ska vara med. Ja, men gilla då och skriv ja. Ja eller nej. Så hörs vi i nästa video. Hej då. Kling.